kanske planens bästa spelare till och med, Elliot Cech, i den här matchen. Kevin Walker ska ta hand om en ny hörna. Det var igen! Och nu är det Kadewere. Eller Omar Colley. Det är Omar Colley som gör 5-0-målet. Omar Colley pekar på klubbmärket och gör mål i sin andra raka match. Fram till 5-0. Jag tycker lite synd om Falkenberg i det här läget. Nu rasar allting in. Kevin Walker med hörnan. Och Omar Colley trycker dit den bollen. Det är ett snyggt mål.